Festival ATÖ är en läs- och språkfestival som hade premiär i november 2015 och den genomförs i Mönsterås och Högsby kommun. Och då har vi engagerat SFI-elever som har fått berätta om sina upplevelser från flykten och resan hit till Sverige. Vi har också engagerat ensamkommande flyktingkillar som har jobbat med ett filmprojekt. Och sen har vi jobbat tillsammans med funktionshindrade som fick möjlighet att träffa en pedagog som jobbade med språket och rörelser och olika ljud och musik. Och det var något som var väldigt uppskattat av en grupp som man ofta glömmer bort i de här sammanhangen.